Polisen arbetar ju ofta i en väldigt osäker tillvaro. Vad kan jag som projektledare lära mig av hur vi hanterar saker i den miljön? Ja, att ha tydliga strukturer för saker och ting som är händelsestyrda. Vi har väldigt bra genomarbetade strukturer. Det ger lugn och trygghet. Och har man det, då kan man vara extremt flexibel med snabba puckar. Och det är någonting som projektledaren ju också delvis har, men kan nog vässa ännu mer, tror jag. Vilket beteende i vardagen, om du måste välja ett, skulle du säga är det viktigaste för en ledare idag? Att inte vara lättkränkt. Kan du utveckla det lite grann? Nej, men det säger sig själv att en lättkränkt människa stänger intrycksluckan ganska snabbt. Och som chef så måste man vara extremt engagerad, ta in och försöka förstå och så tänka strategiskt. Och allt är blockerat som man är lättkränkt. Och kommer prestige och andra dumheter in istället. Det fanns ett väldigt starkt samhällsengagemang i din dragning. Och du sa bland annat att vackra ord och klyschor förändrar ingenting i verkligheten. Och du ställde också frågan till publiken, vilket samhälle vill vi se egentligen? Skulle du kunna utveckla det lite grann, hur det här påverkar dig i ditt arbete? Det finns väl bra vackra formuleringar, men de gör tyvärr inte skillnad. Om det var så enkelt så skulle väldigt många saker vara annorlunda än vad de är. Men det är inte så svårt att enas kring olika saker, men det som är viktigt är vad man förmår göra. Och ha idéer är en sak, men ha förmåga att genomföra med något annat och mycket svårare. Och det är därför man måste ha hela tiden konkreta mål. Tack för en väldigt fin dragning. Tack för att du ställde upp på den här intervjun. Jag vet att du har stressigt och ska iväg. Tack. Tack själv.